Scouten och scouten och scouten och scouten och scouten och scouten och scouten. Scouten och scouten! Hej scouten! Hej scouten! Vad ska vi göra idag scouten? Jag heter scouten. Jag tycker vi ska ta det där märket när de ska stanna 10 minuter ute i skogen scouten. Bra scouten! Bra scouten! Okej scouten! Okej scouten! Såklart scouten! Såklart scouten! Då kör vi! Då kör vi scouten! Vi är scouter, vi ska ut i skogen, i skogen. Vi är scouter, vi ska ut i skogen. Skogen! Kolla! Det är jätteskalbaggar utan ben! Det är bara en sten. Tyst scoutledare! Jätteskalbaggar utan ben attackerar! Sluta skrika! Åh nej! De fortplantar sig! Jättebra! Nej! Vilka töntar! Vi går in i lekstugebunken för kärnvapenanfall! Hur kan verkligen de där stenarna? Åh nej! Scouten och scouten och scouten och scouten och scouten och scouten och scouten. Scouten, scouten! Ja, scouten. Ja, scouten.